Hejsan. Jag heter Fredrik Johansson och jag är CFO på Caritas Therapeutics. Och den där bilden behöver vi inte beröra. Caritas Therapeutics är ett specialistläkemedelsbolag som utvecklar läkemedel för nischindikationer. Det finns ett tydligt ouppfyllt behov. Och vi noterades förra sommaren på Midcap. Vi tog in 739 miljoner för att finansiera en fas 3-studie som vi driver just nu i vår huvudindikation i gianefropati. Vi tog in första patienten i den här studien i november 2018, så studien är igång. I somras här så gjorde vi en stor utlicensiering till Kina med värde på upp till 1 miljard som bekräftar behovet av vår teknologi i Kina. Och vi har även en väldigt stark kassaposition. Vi hade drygt 530 miljoner i kassan i andra kvartalet och sedan dess har vi fått in ytterligare ungefär 340 miljoner. Caliditas fokuserar främst på Nefecon som är en läkemedelskandidat som behandlar IgA-nefroti. Och IgA-nefroti kommer ni att få höra rätt mycket om idag här. Det är en särläkemedelsklassad autoimmun sjukdom som drabbar njurarna men har sitt ursprung i tarmen. Och vi inriktar oss på att behandla i tarmen där sjukdomen uppstår. Det finns idag inga godkända läkemedel för den här sjukdomen vare sig i Europa, USA eller Asien och då specifikt Kina. Och eftersom det här är en ganska stor särläkemedelssjukdom, så att säga, det är en sällsynt sjukdom, men det är en stor sällsynt sjukdom, så finns det ett väldigt stort behov att hitta fungerande behandlingsalternativ till den här sjukdomen. Bara marknaden i USA bedömer vi har en potential på över 2 miljarder dollar och i Kina och Europa så är potentialen lika stor tillsammans. Vi är de enda globalt som har genomfört en randomiserad och placebokontrollerad fas 2b-studie i den här indikationen. Och nu fortsätter vi då och driver en fas 3-studie som är registreringsgrundande och vi hoppas på att få data här som vi kan ansöka på under andra halvåret 2020. Vi har dessutom en pipeline med två stycken leversjukdomar som båda två har fått särläkemedelsstatus. Och vi jobbar väldigt aktivt med att försöka utöka vår pipeline och licensiera in ytterligare projekt. Låt oss fokusera lite grann på IgA-nefropati. Och det här är en särläkemedelsklassad autoimmun sjukdom som ju har sitt ursprung i tarmen men drabbar njuren. Den upptäcks i vanliga fall när du är i 20-30 års åldern och den drabbar fler män än kvinnor. Det här är en sjukdom som utvecklas väldigt långsamt. Den drabbar njurens filtreringsfunktion och filtreringsfunktionen förändras väldigt långsamt över tiden. Så man kan gå rätt länge med den här sjukdomen utan att ha några faktiska symptom. Men när du väl får problem då, så drabbas du av njursvikt. Och drabbas du av njursvikt då, så är det dialys och sen är det njurtransplantation som är enda lösningen. Och upp till 50% av de som får den här diagnosen i IgA-nefropati hamnar så småningom i njursvikt. Och det tar det vanligtvis mellan 10-20 år. Då kan det gå lite fortare än så om man har otur. Den här sjukdomen upptäckts genom att antingen ha blod i urinen eller att du har en förhöjd halt av protein i din urin. Och din vanliga läkare remitterar dig så småningom när de får de här provsvaren till en njurläkare eller en nefrolog som de kallas, som tar en njurbiopsi. Och med en njurbiopsi så kan man då diagnostisera att man har den här sjukdomen. Samhällets kostnader för de som hamnar i njursvikt är rätt stora. I USA, som de här siffrorna här bakom mig berör, så kostar det i mellan 70-200 000 dollar per år att vara i dialys. Och en njurtransplantation kostar över 400 000 dollar. Problemet med den här sjukdomen är ju att den sitter ju inte i njuren, utan njuren är symptomen. Så att även om du transplanterar din njure, så får du i över hälften av fallen tillbaka sjukdomen sen i den nya transplanterade organet.
Och det drabbar väldigt många hårt. Och så att säga, en av de stora kostnadsdrivarna här är ju också att om man då får den här sjukdomen så pass tidigt i livet och hamnar i njursvikt, du är ofta under 50 år, så är du mitt i livet, du har familj, du har jobb, du har karriär och så måste du åka till dialys ett par gånger i veckan och sen så småningom transplantera. Så det är ett stort problem. Tittar man på hur många som har den här sjukdomen så har vi en prevalens eller en patientpopulation då, i USA på mellan 130 till 150 000 människor och i EU på ungefär 200 000 människor. Här är då sjukdomen särläkemedelsklassad, vilket innebär att du har en lite lättare regulatorisk väg och potentiellt sett kan ha ett lite högre pris på ditt läkemedel på marknaden. I Kina så är det här ingen särläkemedelssjukdom, utan i Kina är det här så att säga en vanlig sjukdom. Det är nämligen som så här att i Kina, så, eller i asiater ska jag säga, så har du ungefär tre gånger större chans att få den här sjukdomen än i vanliga så att säga, kaukasier. Vilket får till följd att det finns en mycket större population i Kina som man dessutom har svårt att kvantifiera då Kinas sjukvård inte riktigt är utbyggd på det sättet som i väst. Så hur uppstår då IgA-nefropati? Den är nog som så att den startar i tarmen, i nedre delen av tunntarmen där det finns ett ställe som heter Peyer's patches eller Peyer's plaque på svenska. Det här är en lymfoidvävnad som producerar IgA-antikroppar och de här IgA-antikropparna har en liten defekt, de saknar en liten sockerart som gör att de är immunogena, vilket innebär att kroppens övriga antikroppar kan attackera dessa. Det här är sekretoriska antikroppar, så länge de finns i tarmen så är inte det här ett problem. Men när de kommer ut i blodomloppet så attackerar övriga antikroppar de här felaktiga antikropparna och bildar kluster som bygger på och till slut så kan det inte passera njurens filtreringsmekanism längre och då sätter den igen njurens filtreringsfunktion och man får fibros och till slut nekros och njuren slutar att fungera. Och då är som sagt dialys och sen transplantation enda utvägen ur den här sjukdomen. Hur tar vi oss an den här sjukdomen då? Jo, Nefecon levererar vi flera meter in i tarmen. Det är en unik formulering i två steg. Först så har vi en kapsel som har en enterisk beläggning. Du sväljer den, den åker ner i magsäcken och fortsätter in i tarmen och reagerar där på pH-värdet i tarmen där den löses upp och släpper ut en massa små kulor med den aktiva substansen budesonid. Och de här kulorna har tre lager av polymerer kotade runt omkring sig. Vilket bidrar till att de släpper ut budesonidet med en viss fördröjningseffekt så du får en pulsliknande frisläppning i tarmen precis där Peyer's patches sitter och producerar de här felaktiga antikropparna. Och det är med hjälp av den här pulsliknande frisättningen som vi så att säga, har så bra effekt nere i tarmen. Den aktiva substansen budesonid, det är en välkänd kortikosteroid och dess styrka är att det kan behandla lokalt jämfört med vanliga systemiska steroider som prednison till exempel som har en systemisk effekt på kanske 70-80%. Så har budesonid en mycket mer de har mycket bättre säkerhetspotential eller säkerhetseffekt. Det är nämligen som så att när du får ner budesonidet i tarmen så går det vidare i levern och där bryter man ner budesonidet till ungefär 90%, vilket innebär att du bara har en 10% i systemisk påverkan. Och som ni vet, systemiska steroider kan ge rätt svåra biverkningar. Jag brukar ta exemplet med astma och pulmekort. Från början så när man behandlade astma så behandlade man tidigare med systemiska steroider, vilket gjorde att man fick rätt stora biverkningar och barn kunde inte behandlas så vidare. Och sen kom pulmekort när man andades inhalerade då budesonidet ner i lungornas slemhinnor och där hjälpte man. Och vi gör ungefär på samma sätt, bara att vi levererar budesonidet ner i tarmens slemhinnor där det då tas upp. Vi har även ett väldigt starkt produktskydd. Vi har ett formuleringspatent som pågår, som räcker till 2029. Och ännu viktigare är att vi har särläkemedelsstatus eller orphan drug designation på engelska. Vilket gör att om vi får bra data och blir godkända i USA så har vi 7 års marknadsexklusivitet. Och i EU så har vi 10 års marknadsexklusivitet. Sen
även efter det här då, om patentet löper ut och vår marknadsexklusivitet tar slut, så tror vi att vi har ett ganska bra produktskydd. Eftersom vi har en sån specifik frisläppningsteknologi här, så de som ska gå in och så att säga, konkurrera med generika räcker inte bara med att bevisa att du har en bioekvivalens i blodet, utan du behöver även bevisa att din releaseprofil faktiskt är densamma, vilket gör att det kommer bli rätt dyrt att utveckla det här för någon annan. Så vad har vi gjort då? Vi har gjort en stor fas 2B-studie som vi gjorde här för ett par år sedan. Den var på 150 patienter, 62 kliniker i 10 länder. Och designen och resultatet gjorde så att den blev publicerad i den ansedda tidskriften The Lancet 2017. Det här var den första dubbelblindande placebokontrollerade studien i den här sjukdomen. Och det vi gjorde var att vi visade att vi kunde sänka protein i urinen med ungefär 30%. Och protein i urinen är en surrogatmarkör, vilket innebär att man kan så att säga, få en indikation hur njurens funktionalitet utvecklar sig. Som andra effektmått hade vi EGFR, som är då man mäter njurens filtreringshastighet. Och som man ser här så går det snabbare att se protein i urinen än vad det gör att se EGFR. Och sänkningen av protein i urinen med ungefär 30% motsvarar ungefär eller lite mer än 50% mindre risk att hamna i njursvikt inom 5 år. Den var väldigt bra säkerhetsprofil. Den här studien, vi såg inga allvarliga biverkningar som normalt ser med steroider. Det var ingen viktnedgång, inga blodtrycksproblem och ingen diabetes. Vi gör nu en fas 3-studie som är registreringsgrundande. Och designen av den här är som långt det bara går en kopia av vår framgångsrika fas 2B-studie. Allting för att minska risken. Så designen är ju den samma. Det är en oral medicinering med vår Nefecon-kapsel en gång per dag i 9 månader. Och när man går in i en studie så är man redan på blodtryckssänkande som idag är standard of care. Så vi inte får med oss någon effekt av det. Och vi har då samma effektmått, det första här protein i urinen, som vi kommer att mäta efter 9 månader på 200 patienter. Och vi har tillsammans med både FDA i USA och EMA fått bekräftat att man är bekväm med att ge ett så kallat accelererat eller villkorat godkännande i både USA och EU, vilket innebär att på den här datan från de här 200 patienterna så kan vi faktiskt gå till marknaden. Sen måste vi bekräfta den här datan i en del som kallas fas B, som är en 12 månaders uppföljningsperiod där du inte har någon som helst behandling, och det är bara för att validera den datan du får på de här 200 första patienterna. Och totalt så ska den här datan i del B här vara på 360 patienter. Lite tidslinje här. Vi tog in första patienten i den här studien under november 2018. Och det är en rätt stor studie. Det är 150 kliniker, 19 länder. Så det är en stor logistisk apparat. Och som jag sa så väntar vi oss att få ut data från den här studien då under andra halvåret 2020. Och baserat på den datan så ska vi ansöka till myndigheterna, vilket vi tror att vi kan göra under första kvartalet 2021, både i USA och EU. I Kina kommer det ta lite längre tid, och det väntar vi med att få en bekräftelse när det kan ske. Och om vi har tur så kan vi få ett marknadsgodkännande så tidigt som 2022. Så vi i början av 2022. Så vi är inte så mycket mer än drygt 2 år bort från marknaden här om det går vägen. Hur ska vi då kommersialisera det här? Hur ska vi utnyttja det här? Vi har valt USA som våran så att säga, största och första marknad här. Och vi har en strategi att kommersialisera själva i USA. Och det är ju för att vi dels inte vill dela med oss av den här kakan.
Och det vi vet är att antalet nefrologer i USA är ungefär 9000. De flesta där är faktiskt fokuserade på dialys. Så det är ungefär 3000 som är fokuserade på behandla den här typen, alltså njursjukdomar. Och de här nefrologerna som hanterar GA-nefropati är benägna vid center som främst är allokerade på öst- och västkusten. Så att vi tror att vi med en rätt liten försäljningsstyrka kan ta oss an den här marknaden. Vi behöver kanske inte så mycket mer än 40 personer. Vi vet också i USA att det är 50% av de som får den här sjukdomen som kan riskera att hamna i njursvikt så småningom. Och ju tidigare man kan behandla den här sjukdomen och fördröja att njuren försämras så att man då hamnar i njursvikt, desto bättre är det. Så det vore en fördel att ju tidigare man behandlar, desto större, så att säga, desto mindre risk har man att hamna i njursvikt. Och när man då har fått stopp på den här sjukdomens utveckling så vill man ju också hålla den i schack. Och då är en kronisk behandling någonting som vi tittar på, vilket vi också kommer att försöka bekräfta med en studie. Och behandlar man tidigt och också behandlar kroniskt så har det en kommersiell fördel för oss här. Vi gjorde här under sommaren också en stor marknadsundersökning i USA där vi pratade med ett tresiffrigt antal nefrologer och även ett antal sjukförsäkringsbolag som motsvarar lite mer än 225 miljoner liv i USA. Och fick där bekräftat att vi har en väldigt stor potential att bli grundpelaren i den här behandlingen i USA. Och dessutom fick vi indikationen att en prisnivå skulle kunna hamna runt mellan 55 till 85 000 dollar per behandling, vilket vi ser fram emot. Som jag sa också i somras så validerade vi potentialen i Kina där vi gjorde en utlicensiering av Nefecon. Vi fick drygt 140 miljoner upfront och kan få ytterligare 1 miljard i regulatoriska och försäljningsrelaterade milstolpar om nu den här produkten lyckas och blir godkänd i Kina. Och bara för att ge en liten så att säga, bild av hur stort det är, så var det här faktiskt den största affären som har gjorts mellan Kina och Europa för ett läkemedel i klinisk fas, alltså som inte är på marknaden än. Så det bevisar så att säga, vilket behov och vilken potential det här läkemedlet har i Kina. I Europa så siktar vi med på att kommersialisera med partner. Så vi kommer att börja titta på ett partnerskap i Europa. Och i Europa så är ju det här också en särläkemedelsstatus precis som i USA. Vilket innebär att det kommer att bli en liten högre prissättning. Och precis som i USA så ser vi här att det har en, så att säga, Nefecon har en tydlig potential att bli då grundpelaren i behandlingsformen för IgA-nefropati även i Europa. Tittar vi på en pipeline så har vi såklart vår huvudindikation IgA-nefropati. Och vi kommer att göra lite tilläggsstudier här för att dels bekräfta den kroniska delen här. Men också för att få lite mer data från de patienter som har gått på placebo under 2 år. Och se till att vi så att säga, utnyttjar vår patientpopulation till max för att få ytterligare data. Sen har vi 2 stycken Lewy-sjukdomar i vår pipeline. Som vi båda 2 har cellläkemedelsstatus på. Det är autoimmun hepatit och primär gallkolangit. Och autoimmun hepatit är en sällsjukdom som ger kronisk inflammation i levern. Det är mellan 60 till 80 000 patienter där som främst behandlas med systemiska steroider. Men eftersom det här är en autoimmun sjukdom som är kronisk så är det väldigt många av de här patienterna som inte tål steroidbehandling, så det finns en klar och tydlig nisch för oss där vi kan behandla dem. Vi inlicensierade det här i augusti. En produkt från ett tyskt bolag som heter Budeno Falk. Och den här produkten är godkänd i Europa men inte i USA. Så med den produkten så ser vi möjlighet att utnyttja den datan som har genererats för att, så att säga, lite snabbare komma fram i USA och snabba på våran väg till marknaden.
Vi har då även primär gallkolangit. Där ligger vi lite längre bak och där siktar vi på att visa på att vi har ett proof-concept i den här. Och sen så tror vi att vi kommer att kunna komplettera andra behandlingar som är väg fram i den här marknaden. Tittar man på vårt förväntade nyhetsflöde här framöver så väntar vi på att rapportera att vi har rökt in våra 200 patienter som krävs för att vi ska kunna så att säga, låta dem behandlas 9 månader och få vår utläsning av datan här. Och vi kommer även starta igång våra ytterligare studier här under första och andra halvåret under 2020. Och den stora händelsen är såklart utläsningen av vår data från fas 3-studien i GANFRT under 2020 och en förväntad ansökan 2021 och vara på marknaden 2022. Vi har en väldigt god kassaposition. Som jag sa, vi hade 534 miljoner i Q2 och har tagit in ytterligare 140 miljoner drygt från Kina-affären. Och sen så gjorde vi en riktad emission på ungefär 200 miljoner netto. Så att vi är finansierade så att säga, med allting som vi håller på med just nu och väl så att säga, bortom filing 2021. Kassan ger oss också möjlighet att identifiera och agera om vi hittar någon nya spännande pipeline-projekt. Så, varför ska man investera i Calliditas? Vi tycker att vi har en spännande fas 3 som pågår här nu, som kopierar så mycket det bara går vår framgångsrika fas 2-studie. Vi har en klar regulatorisk väg både i EU och USA som kan ge oss en snabbare marknadsaccess här. Vi tänker kommersialisera på egen hand i USA för att det är en åtkomlig marknad och på så sätt då öka våra marginaler. Partnerskap i EU och partnerskap i Kina och partnerskap i Kina är ju redan klart. Och troligtvis så kommer vi att kunna vara absolut först ut på marknaden i den här sjukdomen. Och som jag berättade så är det här en rätt stor marknad så vi ser fram mot det här med tillförsikt. Fredrik, du är välkommen hit. Tack. Så ska vi prata lite om budesonid. Eller budesonid som det kanske heter. Budesonid, ja. Budesonid, ja. Jag tänkte börja med patentet för det är ju ändå en viktig del. Budesonid är ju en gammal substans. Ja, det är väl Bofors som den kommer från början tror jag. Ja, jag vet inte hur gammal den är, men det är från 90-talet. Mm. 1990-talet någon gång eller kanske ännu tidigare. Mm. De patent, du pratar om att ni hade ett patentskydd till 2029. Ja, det är formuleringspatent. Det är formulering för att den ska ta sig så långt ner i tarmen. Precis, det är release-teknologin. Det är release-teknologin. Ja. Okej. Okay. Och det håller jag med om att det är säkert inte så där enkelt att kanske hitta på någonting annat. Men det går alltså ut 2029. Det går ut 2029. Och det betyder att ni kommer på marknaden 2023 och då har ni ju några år. 2022 hoppas vi. Ja, 2022-2023. Och då har ni några år på er. Ja. Men sen säger du att ni får 7 marknadsexklusivitet i 7 år i USA. Precis. Och 10 i Europa. Ja. Kan du berätta, när inträffar de där? Är det från ni ansöker eller från när börjar det? Det är från att vi är på marknaden. Så det är från att ni är på marknaden? Ja, ja. Så det betyder då att 2022 plus 7. Precis, det är 2029. Det är 2029. Ja. Det blir samma. Och i Europa då lite längre? Lite längre. Okej. Okay. Så vad gör ni efter det? Ja, nej men vi jobbar ju ständigt med att så att säga utveckla det här och vi hoppas ju att vi ska kunna så att säga bygga på våran patentportfölj då för att försöka förlänga patentet så mycket som möjligt. Så du räknar med att även om patentet på releasemetoden går ut så kommer ni ändå känna att ni har ett know-how skydd. Är det så vi ska tolka det? Jag ska nog inte stå här och lova någonting, men vi jobbar väldigt hårt på att försöka så att säga, förlänga våran patentportfölj helt enkelt. Ja. Och bygga runt omkring det. Ja. Så ett generika dropp på releasemetoden?
Nej, alltså för det första så hoppas jag att vi har ett patentskydd då som sträcker sig lite längre. Och för andra så är det ganska svårt, tror jag, att kopiera den här tekniken. Eller framförallt, det kommer vara rätt dyrt. Så att vi kommer nog inte vara första valet för de som väljer att, så att säga, ge sig på generika tillverkning, eftersom det är en rätt dyr process. Ja, precis. För att verifiera. Det är inte substansen i sig, utan det är inte substansen, utan det är teknologin. Ja, precis. Om vi håller oss kvar vid den regulatoriska delen, så i ett pressmeddelande här så säger ni att EMA, den europeiska läkemedelsmyndigheten, de har givit, citat, positiv vägledning för regulatorisk väg till ett villkorat godkännande. Mm. Och det här tycker jag är klassiskt myndigheten. Det är ett positivt uttalande för en eventuellt väg för ett eventuellt godkännande. Hur tolkar du det här? Jo, men det EMA säger. Och här har FDA har varit väldigt tidig med proteinuri som surrogatmarkör. Det kommer vi att kunna ge då accelererat godkännande. Så man kan ge ett godkännande att komma till marknaden på surrogatmarkören. Sen behöver man validera surrogatmarkören med då njurinfiltreringshastighet. FDA gav oss redan 2017 okej på att, ja, lyckas ni med det här så kommer ni att kunna kommersialisera på proteinuri. Okay. EMA har varit lite bakom FDA. De har inte varit riktigt lika långt fram. Så de har inte sagt tidigare att ett klart och tydligt ja. Baserat på era resultat på proteinuri så kommer ni kunna gå till marknaden. Utan det var det vi fick här nu i höst. Då gav även EMA sitt OK på att har ni bra data så kommer ni att kunna, så att säga, få ett villkorat marknadsgodkännande, som det då heter i Europa. Vilket innebär att vi kan kommersialisera för att sen bekräfta den här datan med EGFR-siffrorna. Okej. Okay. Ja. Ja, är det intressant den här retoriken från myndigheterna. Du nämnde att, och jag har en fråga här, botande eller behandlande. Ja. Och du var inne lite på det, du pratade om kronisk behandling. Mm. Precis. Är det så ni ser på det här? Att... Ja, nej, men än så länge så finns det inget läkemedel som, så att säga, som kan bota njuren. Utan det du kan göra är att förhindra sjukdomen. Ja, precis. Ja. Det är ju en så att säga, sjukdomshindrande, att man hindrar sjukdomen från att utvecklas. Så att det är därför viktigt att man behandlar den sjukdomen så tidigt som möjligt. För att ju tidigare du behandlar den, desto mer av njurfunktionen kan du bevara. Precis. Så det är ju inte en symptomatisk behandling, det är faktiskt en primär behandling. Ni behandlar ursprunget till den sekundära sjukdomen. Precis. Och då kommer följdfrågan där. Har ni en utveckling av någon biomarkör för att testa om jag har defekt IgA-antikroppar? Vi har ingen sån framme för nuvarande. För det vore väl alldeles utmärkt att... Och det bedrivs forskning på det här. Okay. Men än så länge, så vitt vi vet i alla fall, så är det ingen som har kommit fram till exakt hur kan du dela upp det här. För att du har ju två stycken i IgA-nefropati, så ungefär 50% eller lite mer får då den lite snällare varianten. Som man klarar av att behandla med bara blodtryckssänkande. Och upp till 50% får den progressiva varianten som då gör att långsamt så försämras njurinfiltreringsfunktion och du hamnar i njursvikt. Men exakt vem som har vilken variant kan man idag inte avgöra. För det vore ju utmärkt för patienten att få reda på det tidigt. Och det vore utmärkt för er försäljning att få kunna ge den här behandlingen tidigt. Ja, absolut. Och det är så att forskningen på det här området har ju, så att säga, tagit rätt mycket fart här på senare år, eftersom vi nu har fått en regulatoriskt framkomlig väg för utveckling av den här typen av läkemedel. Tidigare, innan FDA och EMA godkände att man använde en surrogatmarkör, så var studier både väldigt långa och väldigt dyra, vilket gjorde att det här var inte det första du gav sig in och utvecklade läkemedel eller forskade inom. Så att, jag tror nog att vi kommer att se det så småningom, men hur många år det tar, det vet jag inte. Nej. Var producerar ni Nefecon? Vi har en kontraktstillverkare här som är amerikansk. Okay. Mm. En av världens största. Vi har inte gått ut med namnet, men det är en stor. Okay. Tack så hemskt mycket. Lycka till. Tack så mycket. Tackar.